Alltså, blev det här bra eller? Ja, det där är snyggt. Men du kan ju säga istället så blir det mer avancerat. Ja, fast om et kommer ner där lite så blir det nog snyggare. Sitter ni här och ritar? Har ni inga läxor att göra istället? Men mamma, lägg av. Vilken kör vi på? Ja, vilken blir bäst tror ni? Jag tror den här. Ja. Nej, hörni, det är fint väder. Nu tycker jag faktiskt att ni går ut. Ja, men vi är ändå klara så. Ska vi dra? Ja. Det här blir bra. Ja, verkligen. Vad håller ni på med? Stick iväg med er ungdomar! Kan vi inte bry er om något viktigt istället? Bry er om skolan!